Avsnitt 33, tagning 1. Vi får se hur många tagningar det blir. Precis, förhoppningsvis bara en den här gången. Mm. Vi har en ny kamera. Så, avsnitt 33. Ja. 33. Vem är det som säger avsnitt så? 33. Jag vet inte, det är någon som säger så. Jaha. 33. Hur gammal är du egentligen? 33. 32? Hur gammal är du? 32. 32? 33. 33, ja. Alltså det är något, det knarrar på min dörr i alla. Mm. Jag tror att det kanske är den här lilla... Det är låset bara som är konstigt. Men skitirriterande i alla fall. För att jag tror att det är någon som försöker göra inbrott här. Mm. Typ var tionde minut liksom. Jag gillar inte det. Alltså, inte oh my god, det är spännande att jag pratar. Nej, alltså jag känner att jag bara vill... Jag har köpt massa godis till oss. Vi ska spela in dubbla avsnitt idag. Mm. Så att vi ska lite lyxa till det. Så mysigt. Ja, men jag hallå, ska jag berätta storyn om det när jag sprang in på Östermalm och gömde mig på toaletten. Jag tror att jag hade inbrott hemma. Ja, mm, ja. Det minns inte jag riktigt, tror jag. Nej, när mitt ex kom där med kniv. Fick han faktiskt till mig, kommer du ihåg det? Ja, vi kan dra den sen. Jag har inte nu. Nej, okej, okej. Eller ska jag ta den på en gång? Ja, men gör det. Okej, vi kör. Slay. Vad bra det gick för dig. Det gjorde det? Nej. Nej, jag tyckte inte det. Det var så jävla bra riktigt. Varför var du så imponerad för? Nocco äpple. Mm. Älskar den. Oj, den är faktiskt väldigt god. Mm. Hur ska man säga det här på ett bra sätt? Det här var ju under en period då jag tog lite grejer. Va? Jag gjorde ju det. Droger? Ja. Men gud. Lyckligt ovetande, sa jag. Ja. Vi var kompisar då. Det var typ när vi lärde känna varann. Ja, precis. Mm. Typ i början. Där. Mm. Eller jag vet inte, jag minns fan inte. Men vi var vänner i alla fall. Jag fick faktiskt upp en så här, short cut-video på YouTube. Mm. Och då så står det så här, Josefin om sitt kokain, typ. Och så här. Jag har inte pratat om mitt kokain. Nej, så jag gick in och kollade på den. Och då var det någon som hade frågat typ så här, är du hooked på kokain? Mm. Och då hade du svarat typ så här, hooked. Jag måste googla vad hooked betyder. Och så googlade du på det och du bara, att man har fastnat. Nej, alltså jag har aldrig fastnat för något sånt. Men jag har ju liksom, jag har ju testat. Och du är ändå ganska, alltså du hade svart hår då. Så det känns som att det var länge sedan. Jag minns nog när det här var, tror jag. Mm. Då när jag svarade på rykten om mig själv eller någonting. Mm. Ja, det var kul. Ja, eller något sånt där. Ja, jag tyckte det var lite kul att det kom upp. Jag bara, ja, just det. Ja, men i alla fall, jag kommer inte riktigt ihåg alltså, typ, exakt vad det var typ, jag hade tagit det måste då. Bara säga en grej. Att alltså, vi sitter här och bara, vad kul. Ja, okej. Okay. Ja, men det var ju, ja, whatever. Det är dumheter. Det är liksom dumheter så. Och men jag kan ju skratta. Fy på dig. Ja, men jag kan skratta åt det efterhand. Mm. Liksom. Men ja. Sen, alltså, jag har ju helt, alltså droger har ju förstört jättemycket för mig. Alltså det har ju gjort mig, alltså jag höll på att dö. Alltså det har ju varit, det har ju inte fått mig att må bra, så att säga. Nej. Så att egentligen, det är ju jättetragiskt och jättetrauman från droger har jag ju. Mm. Men jag kan ju också skratta åt hur jag betedde mig lite. Alltså typ, får, men jag gör ju så. Alltså jag vänder ju allting dåligt till någonting. Ja, det är väl positivt att man kan göra det och att du har lärt dig någonting av det. Ja, precis. Men i alla fall då, jag minns inte vad jag hade tagit här, men jag hade varit hos ett ex i alla fall till mig. Och så åker jag hem i taxi och vi pratade på FaceTime. För att jag var lite rädd för att när jag, den lägenheten jag bodde i, så behövde man gå igenom en innergård för att komma in till min lägenhet. Och min lägenhet låg på bottenvåningen, vilket jag tyckte var lite läskigt. Men som sagt, det var ju på en vid en innergård, så det var inte mitt ute på gatan. Mm. Men, och den här innergården var också väldigt mörk alltid, för typ lamporna var inte riktigt igång där och det var lite läskigt. Så att jag pratade precis med honom när jag ska gå då in genom porten och in genom innergården. Och han vet ju då att jag är lite rädd. Mm. Så att han säger till mig, akta, vad var det som var bakom dig? Och då ser jag någonting bakom mig. För då står det ser ut som att det står någon med luva inne i hörnet på vid innergården till vänster om mig. Nu pekar jag höger, vänster om mig så. Så att jag börjar kuta in, liksom helt skakig, får upp dörren. Och låser om mig, eller stänger dörren, liksom det var själv automatiskt lås. Men ja, och så bara så här, blir jag bara tyst. Och då tycker jag verkligen, eller jag hör det, att det knarrar typ inne i mitt sovrum. Som är längst in i lägenheten. Mm. Men det här var en gammal, alltså gammal byggnad på Östermalm. Liksom alltså det knarrar så jävla mycket där. Mm. Så det har ju ingenting med egentligen verkligen typ spöken att göra eller att jag har haft inbrott. Men jag blir i alla fall livrädd. För jag tänker då att jag såg ju någon på innergården.
Så det här var någon som stod vakt åt någon som hade gjort inbrott hos mig. Så att det var någon där inne. Du drog dig dit. Ja, så att jag tänker då att det är någon här inne som typ väntar på mig för att de ska typ döda mig. Eller någon som gör inbrott bara. Och så kommer de döda mig för att de ser att jag kom hemma. Så typ någonting. Så att jag springer in och låser in mig på toaletten. Jag stänger liksom dörren, skyndar mig att skruva loss i duschhandtaget från duschen. Så jag sitter med det typ som vapen, sitter på toaletten, alltså gråter och bara skakar. Och mitt ex blir livrädd. Liksom. Eller han blir så här bara, han tror ju på mig såklart för att jag sitter och har panik. Men gud. Så att han bara slänger sig i en taxi, åker till mig, tar med sig kniv. Och jag sitter liksom där och väntar på honom då inne på toaletten tills han kommer. Och han bara, jag är utanför nu, du måste öppna åt mig liksom. Och då vågar jag liksom springa ut från toaletten för att öppna åt honom. Och han springer liksom runt i trapphuset, in i lägenheten, kollar igenom överallt. Och bara, det är ju ingen här ju. Och han blev nog lite irriterad på mig faktiskt. Att han visste att jag hade... Vad? Jag tror att han kanske uppskattade att få leka lite hjälte och lite man. Kanske det. Tror inte? Kanske det. Ja, det där var lite sjukt i alla fall. Om ni har följt mig liksom jättenoga så vet ni om att det här är inte första gången det här händer också. Jag körde ju live en annan gång när jag trodde att det var inbrott. Ja, just det. Men alltså, jag måste säga att det var kreativt att du skulle vara... Alltså loss duschhandtaget. Ja, det... men tack. Tack herre, tack herre. Det visste jag inte. Jag hade aldrig kommit på. Ja. Nej. Men så slutsatsen av det här. Ta inte droger. Jaha, du hade tagit droger här nu, sa du. När du var precis. Så paranoid. Ja. Jaha, men gud Josefin. Ja. Ja, okej. Ja. So, yeah. Jag glömde bort den lilla detaljen. Ja, ja. Jag annars hade jag... Jo, alltså helt ärligt. Ja, det där är saker jag gör typ ändå. Inte kanske inte så överdrivet, men jag tror ju typ att det spökar hela tiden och typ tror jag att det typ jag ska få inbrott sånt där, men det kanske också typ är att man har fått det från och taget tror jag typ. Fast nej, jag har varit så sen jag var liten. Varit jätterädd för att få inbrott och typ sånt här och kunnat lägga under täckt och gråtit för jag har verkligen trott att det är ett spöke i mitt rum och typ sånt här. Ja. Så att det där är inte liksom någonting. Det där hade jag kunnat göra fast jag inte tagit någonting, men nu hade jag det. Ja. Så ja. Okej, ja, herregud. Ja, för jag har nog inte jag har tänkt att du är alltså rädd av dig bara. Jag har ju hört den här historien förut. Vi var ju kompisar då, men jag tror inte att du sa till mig att du tog droger då. Nej, kanske inte. För jag tror inte att jag ansåg att det var därför. Nej. Jag så jag tror att jag har nog tänkt att den detaljen spelar inte någon roll. Ja. Fattar du? Ja, tycker du. Ja. Var det i förra poddavsnittet som jag sa att jag hade gjort mitt slutprov? Ja, det var det. Det var det. Sen det som kommer innan det här. Ja, och hur känns det nu? Ja, alltså nu känns det väldigt bra. Men jag ska säga att, för att så här, precis efter slutprovet så kändes det väldigt bra. Mm. Då var det som att, det, alltså så här, just för att det är typ första gången på 1,5 år då jag vet att jag liksom gör inte ett slutprov på torsdagen och börjar en ny kurs på måndagen. Mm. Utan den här gången vet jag att nu har jag 4-5 veckor då jag är ledig. Så att jag tänker att så här, ja, men jag... blev taggad på det och fick energi och var så glad och stolt och nöjd över mig själv och allting så. Ja, det skulle vara. Tack. Mm. Men sen när jag kom hem någonstans där, då var det ju som att allt det här la sig. Och jag kan typ komma ihåg det från när man gick i skolan och typ fick sommarlov eller någonting. Ja. Att när all stress och press lägger sig så bara dippar man istället. Då när man egentligen vill ha som allra mest energi och typ glädje och se fram emot och hitta på någonting, fira att jag är klar... Så bara, nej. Kroppen säger helt nej. Alltså jag var så trött i ett par dagar. Mm. Och kände verkligen att det här känns inte bra. Vad tråkigt liksom. Mm. Alltså för att man har ju en förväntan om att så här, snart är det över. Och så blir det över. Och då har man inte den glädjen och energin som man hoppas kunna ha till att göra allting det här man inte har hunnit med. Ja. Man behövde lite extra vila. Typ kroppen tog rejält stryk. Bara fick en smäll liksom. Men verkligen. Jag fick, det slog tillbaka på mig istället för att jag blev... bara, gud vad härligt. Men nu är det bättre. Ja, nu är det bättre. Mm. Och i helgen så hade jag och min sambo en så jäkla mysig helg. Och vi är ju bra på jag sa ju det dejta varandra. Ja. Mm-hmm. Att jag är avundsjuk typ. Ja, men det är... Alltså det är verkligen hans förtjänst. Han ja, vi behöver inte sitta här och skryta med honom i varje avsnitt. Men I'm a happy girlfriend. Nej, men i vilket fall. Usch, vad äckligt låter det. Nej, det låter inte äckligt. Det låter jättemysigt ju.
Ja, vad bra. Ja. Folk bara tycker att jag är skitsamma. Ja. Nej, men i vilket fall så på fredagen då, efter jobbet, så började vi med att dricka bubbel. Mm. Så vi satt bara hemma runt Köksön och drack bubbel tillsammans. Oh. Pratar, kommer in på verkligen så här djupare konversationer och liksom så här jättemysigt. Och vi, absolut att vi är ett par som pratar mycket och kommunicerar mycket med varandra. Men det är inte alltid man har tiden till det här djupa. Du och jag här och nu. Jag behöver inte tänka på skolan och stressa över det samtidigt. Alltså det var verkligen så här, vi här och nu bara prata. Jättetrevligt. Och då blev vi sugen på att hitta på någonting. Så då åkte vi in till biljardpalatset och spelade lite dart. Vilket jag tycker är väldigt kul, alltså kasta pil. Ja, det hade jag velat göra. Jag tror att jag är bra på det. Ja, men det är du säkert. Alltså jag kan säga att jag är mycket bättre än vad man kan tro. Vi har vunnit de flesta gånger mot över alla min sambos vänner. Du, jag kan gå och spela. Ja, vi borde göra det. Det är jättetrevligt. Alltså istället för att så här, gå ut och klubba. Alltså så, gå ut lite tidigare, spela lite biljard, dart. Vi spelade biljard också senare. Jag är jättedålig på biljard, så vi kan skippa det. Ja, jag vet men inte det hur man gör det. Liksom, jo, det vet jag. Jag var ju på en dejt en gång. Ja. Jag försökte lära mig det. Oj, gick det inget bra? Nej. Det gick inte bra. Det var inget kul alls. Nej. Nej, jag tycker om det. Jag känner mig lite sexigt. Ja, nej, jag försökte, men det blev inget bra alls. Vi drog det från, alltså vi spelade knappt, vi bara pratade liksom om gicks istället typ. Så det var faktiskt ändå trevligt. Det var en väldigt trevlig kille, men... Ja, men vilket tur då. Kanske inte var något för er bara. Nej. Nej. Ja, men i vilket fall så vi gjorde det. Och sen så gick vi faktiskt till Lemon Bar och tog en drink typ, och en shot. Vad är det för ställe? Vet inte, jag har aldrig varit där innan. Nej. Vi gick dit, eller tog vi taxi dit, jag minns faktiskt inte, för nu var det här över en vecka sedan. Eller en vecka sedan. Ja. Men nu låter det som att jag var skitfull, det var absolut inte, jag var på perfekt lagom nivå. Dricka lagom. Men nej, så jag slutade där i alla fall lite snabbt och typ fortsatte prata, dansa lite så, åkte hem. Sen kom lördagen och då hade vi lite ärenden i stan. Så att vi åkte in till stan Östermalm då. Säger man så? Östermalm. Östermalm är stan. För stan kan ju också vara... Alltså hur säger man i Stockholm? Jag säger stan. Stan är Östermalm. Ja, det skulle jag säga. Annars säger man ju typ Liljeholmen centrum. Liksom, eller Solna centrum. Ja. Men och ska men man söder... in till stan. Men jag tror att söder ligger ju... Skulle jag ändå typ... Om jag skulle säga... Jag skulle ändå räkna söder som stan. Fattar du? Du skulle inte det? Jo, typ söder, Östermalm och sånt där hade jag väl ändå sagt. Fast nej, inte söder, jag vet inte. Nej, nej, det hade jag inte. Östermalm typ hade jag sagt. Ja. Liksom. Ja, det området mer. Men Gamla stan hade jag väl också räknat som. Nej, då säger man Gamla stan. Ja, nej, men Östermalm skulle jag nog säga det då. Men jag vet inte, jag är ju inte 100% stockholmare. Jag har bara bott här i 8 år eller något. Ja, och jag har ju bott här lite mer än 1. 9 år har jag bott här nu. Ja, du är 1 år. Ja. Ja, så det, jag är färsking. Men ja, i vilket fall, vi drog in och gjorde några ärenden. Och sen så tog vi en fika på, vad heter det? Gamla bageriet, eller vad heter det? Ingen aning om vad det är. Ja, det kanske inte heter så. Jag får för mig att det heter det. Eller ställer jag vet vad det är. Nej, men det ligger ju precis bredvid där som vi gick efter och tog en drink. Vi gick ju upp på där Gucci är här och på taket. Vad fan säger man? Teatern? Nej. Ja, Dramaten. Dramaten. Ja. Om du står och kollar mot Dramaten så har du ju ett fik, kafébageri till höger lite längre in. 7-Eleven? Nej. Nej, jag skojar. Andra hållet. Vi tog en fika där i alla fall. Sen gick vi upp på Dramaten och tog en drink. Och när vi var där så bokade jag ett bord på Trevalv i Gamla stan. Så då tog vi en promenad till Gamla stan och åt en trevlig middag. Personalen var... underbar, alltså jättehärliga. Så vi har sagt att vi kommer tillbaka i helgen. Vi får se om det blir så. Men gud, vad trevligt. Vad är det för ställe? Jag kanske vill gå dit i helgen. Ja, Trivalv heter det. De, alltså, drinkarna var jättegoda, personalen var skitbra. Vad var det för mat? Vi åt en varsin pasta. Ja. Han åt någon scampi och jag åt någon med mascarpone och sånt. Eller vad heter det? Maskar på. Någon med maskar på. Det fan, det lite heter det maskar på? Nej, maskar. Jaha, jag har ingen aning om det. Men, skitsamma. Men det var gott i alla fall. Gud, vad gott pasta. Väldigt bra personal, väldigt trevligt. Och alltså, bara mysig atmosfär att sitta i. Vet du vad jag tycker du ska göra? Nej. Jag vill typ ge dig ett uppdrag till
något poddavsnitt. Mm. Att du bara ska typ skriva en lista på typ så tips på olika ställen du och ni har varit på typ i Stockholm. För du har varit på, du känns på att ni liksom är på så mycket trevliga ställen. Jag går typ aldrig ut och gör någonting längre. Ingen restaurang, inget trevligt bar. Men det känns som att du alltid är på massa så här trevliga ställen. Mm. Jag vill faktiskt. Ja, du borde göra det. Ja, men jag vet inte om det intresserar andra. Och det är vi gör det. Jag är ju ny i Stockholm så folk har ju så mycket bättre koll än mig. Det är väl bara typ att... Men jag vill höra från dig. Okej, vad gullig du är. Ja. Ja, men kanske det. Jag kan kolla upp eller skriva en liten lista då. Mm. Något gör det. Ja, det var någon lördag. För sen åkte vi hem och bara mös och gick och la oss. Och sen kom söndagen och då visste vi att det skulle regna. Så då hade vi planerat in IKEA. Mm. Så, för vi letade efter en ny tv-bänk. Ja. Så att vi åkte runt till IKEA och Mio och allt möjligt och kolla efter det. Sen när vi var klara där så åkte vi hem, gjorde hemlagad pizza. Mm. Och drack lite rött och kollade på, alltså så. Oh my God. Och jag kände bara att det var en sån perfekt helg. För att man har liksom gjort ärenden samtidigt som man har kanske tagit något glas någon dag. Och man har, alltså jag har fått ut allt som jag vill få ut generellt i livet. När man väl gör någonting på en helg typ. Så det var jätte mysig helg och det gav mig verkligen kraft och energi till att så här, nu mår jag bra igen. Mm. Nu har jag verkligen förstått att det här med skolan är över, jag har fått ny energi och är glad igen. Ja. Fan vad skönt. Jätteskönt. Det är så mysigt verkligen. Mm. Jag är jättenöjd med min helg också, men jag har inte gjort så mycket. Nej. Så här, jag var med min syster då på fredagen och drack. Och sen på lördagen var jag med Johannes. Ja, du var inte med din... andra syster. Nej, precis. De skulle gå på strippklubb och sånt. Mm-hmm. Du var inte sugen på det? Nej, för det var ju där jag hade jobbat. Oj! Så jag tyckte att det kändes lite stelt och grejt liksom. Men nej, plus att jag var lite bakis också så att jag skippade det. Ja. På söndag minns jag inte ens vad jag gjorde. Jobbade typ. Vad gjorde jag på söndag? Alltså jag minns fan inte. Så antagligen ingenting. Men det var väl en mysig helg ändå? Ja, det var det. Och ni skulle väl hitta på någonting nu helgen också? Ja, just det. På söndagen. Jag var bara hemma och mös hela dagen och jobbade mycket. Ja. Precis. Mm, men det var en bra dag. Det var en bra helg ändå. Mm. Vad härligt. Det är bra att man kan få sådana helger. Men, men också så här, när vi ändå pratar om det, för att du och jag pratade ju om det tidigare. Att, och vi har pratat om det i andra poddavsnitt också, att man är så trött på, eller så här, man är så klar med det här utelivet, festlivet. Herregud, alltså det finns inte en liten millimeter... som vill gå ut och klubba eller vill gå ut och dricka en jävla massa. Alltså så här. Jag är dock, nu var det så jävla länge sedan jag gjorde det. Alltså att jag hade velat verkligen, för jag har ju inte ens varit på en uteservering i år. Nej. Jag vill ju gå med Johannes nu i helgen och sätta mig på en uteservering och dricka. Ja, men det är ju trevligt. Ja, det är ju betydligt mycket trevligare. Mm. Sen kan det vara trevligt någon gång ibland att gå till... något lite mer klubbställe. Alltså Lemon Bar är väl lite så. Ja, alltså det hade varit trevligt med något som är lite mer fortfarande... inte någon som är klubb-klubb. Utan fortfarande bara typ som en uteservering. Uteservering, fast det är mer festkänsla. Typ. Ja, ja, ja. Det hade jag velat. Ja, men jag kan ge dig tips. Josefinas typ till exempel. Så. Ja. Men ja, jag vill ha dina tips. Mm. Jag skulle bara säga det. Eller komma fram till det att jag rekommenderar att göra såna här saker. Mm. Till dig till exempel då. Tack. Ja, men att spela dart eller gå på någon restaurang någon annanstans än där man bor. Mm. Alltså ta en fika, ta ett glas någonstans med fin utsikt. Alltså så här små saker för att komma ut. Mm. Att det inte blir så här svart eller vitt, att man går ut och klubbar och festar och dricker massa bland massa folk eller är hemma, utan att det är lite så här mellanvarianten. Den är väldigt bra och den är väldigt bra i Stockholm. Ja, jag hade velat göra det en dag. Gå ut, typ sådär. Kanske till exempel du och jag om du vill. Mm. Typ gå ut, vi kanske kan typ ta en lunch och något glas någonstans. Mm. Och sen kan man gå typ såhär shoppa lite kanske. Sen gå till en annan bar med fin utsikt, ta ett glas. Sen kan man gå och kolla in en butik kanske sånt där. Och lite så. Jättemysigt. Mm. En sån lördag eller något borde vi ha. Ja, det tycker jag verkligen. Och sen kan vi typ avsluta hos mig och bara supa oss riktigt jävla fulla. En gångs skull. Ska vi? Det låter skitbra. Nej, men ja, typ. Nej, men... det kan vara kul också ibland. Ja, jag vet bara inte om jag har det i mig. Men ibland har man det i sig. Men du, jag har tappat det där. Nu, alltså jag är så bra på att dricka. Alltså känna av när jag håller på att bli för full. Mm. Förut så kunde jag göra det. Alltså jag kände typ att om jag var full, då vill jag liksom ha mer. Nu när jag blir full så blir jag typ nöjd. Då känner jag liksom det var livsfarligt att dricka med förut. Ja,
Men jag har blivit mycket bättre för det här, så. Ja, men för vad säger grejer du som... Ja, det där är jättebra, jättebra. Men en grej som jag alltid har typ så här... Vad säger man? Sett upp till dig, mm-hmm. är ju fel ord. Okej. Okay. Men alltså så här... Jag tycker kanske tyckte om mig. Som är otroligt, okay. bara så här. Ja. Det är att du... jag dricker. Ja, det är också. Du är en svamp. Oh, men det är också jag faktiskt kan vara. Ja. Jag gillar ju inte att hålla i någonting, så det jag vet exakt ner. Det. Mm. Exakt. Men det är att du kan alltså dricka. Mm. Alltså verkligen vara full. Och du har inga problem att gå lägga dig och sova. Oh, jag du kan typ skicka en snap till mig för då länge sedan. Ja. Nu har du ju, nu dricker du inte på det sättet. Nej. Längre. Men då förut, du kunde liksom stå och dricka upp det sista ur ditt vinglas. Och jag märker på dig att du är väldigt onykter. Och sen går du och lägger dig och sover. Ja. Medan jag är så här, om jag känner att jag är så full... Mm. Då behöver jag typ vara uppe lite, för att om jag går och lägger mig så snurrar det bara. Och då mår jag bara skit och få ångest över varför jag har druckit så här. Ja, jag vet. Alltså, det där har ju hänt mig ändå ibland ju. Det här när det snurrar så mycket. Men sen tror jag att jag blev så tolerant kanske mot alkoholen eller någonting. Så att jag slutade få sånt. Ja. Jag slutade typ spy massa och sånt. För det gjorde jag också ett tag. Att jag blev typ att spy väldigt mycket. Eller typ att jag spydde dagen efter och sånt. Men sen började jag liksom nästan må bra i det här beteendet liksom. Oh my God, alltså, för att jag blev så van vid det. Det är inte bra. Nej, jag vet. Det är väldigt bra att du... För det är också så här, när man står utanför så kanske man inte ser heller riktigt hur allvarligt det är. Alltså du drack väldigt mycket, gjorde du? Jag är jättemycket. Ja, det var alltså, det är svårt att hänga med. Och när jag kom hem från dig, då var jag full. Alltså, men det var ju... Alltså jag fattade ju inte riktigt att jag hade problem. Liksom. Men jag fattar ju nu att jag hade ju faktiskt problem. Mm, ja. Jag kunde inte sluta dricka. Och jag ville dricka också hela tiden. Flera gånger i veckan. Det känns liksom som att det var förra sommaren vi satt och poddade om det här. Gjorde vi det typ när, när vi startade podden? Då hade jag väl precis kanske slutat med det här. Ja. Eller försökt att sluta med det. Då hade du typ kommit till insikt och så började vi prata om det. Ja, exakt. Jag tror det. Sånt. Men väldigt bra att du har fortsatt åt rätt håll. Så att du inte liksom... Ja, och jag är väldigt... Nu har jag verkligen kommit över tröskeln så att jag liksom inte ens på väg att falla tillbaka på något sätt. Nej. Fattar du vad jag menar? Ja. Att jag vill... Nu är jag så här... jag blir så här... alltså ryser av det beteendet jag håller på med. Mm. Liksom, jag vill inte bli så. Alltså, gud vad bra. Mm, jättebra. Allting, liksom rutiner, man fuckar upp rutiner och alltså dygnet och man ligger och är bak i sena dagen, man tappar jobb, ligger efter, man blir lat. Alltså nej, jag vill inte ha det så. Nej, jag är stolt över dig. Alltså det har skett som förändring. Ja, tack. Ja, tack. Och du har alltid varit världens mest fantastiskaste och underbaraste vän, men du... Det märks på dig att du har andra rutiner och mår bättre. Bra, på riktigt, tack. Liksom. Tack. Vill du veta vad min PT berättade för mig idag? Ja, jättegärna. Mm. Så att min PT idag, Kenny, som jag brukar träna. Jag tränar ju PT-pass med hos honom. Och sen brukar jag och han ibland köra pass tillsammans. Mm. Och så då efter passen någon gång ibland så kan vi dricka Fanta tillsammans. Liksom. Så att det gjorde vi idag. Det är en lilla tradition. Ja, typ. Precis. Ja. Du har blivit inbjuden dit också. Men ja, du har inte blivit av än. Nej. Men i alla fall då så satt vi och drack Fanta idag. Och så berättade han en sak om ekorrar som jag tyckte var lite intressant. Okay. Så att jag vill berätta den här. För det var jättegulligt. Jag gissar att du inte vet det här. Alltså jag kommer utgå från att du inte vet det här och att ingen vet det här. Jag skojar. Ja. Nej, det är säkert jättemånga som kanske vet det här. Men så här är det i alla fall. Ekorrar, de gömmer ju typ mat och sånt där inför... senare vintern och typ så här, de gömmer ju så de ska ha undan, gömmer undan sin mat typ och sånt. Så de brukar gömma typ, gräva ner ekollon på olika platser. Sen glömmer de bort vart de har gömt sina grejer liksom. Mm. Så att de gräver aldrig upp där igen. Och det gör att det växer upp träd. Så att det är därför det finns så mycket ekar och jag kommer inte ihåg vilka träd det var han snackar om nu. Men i alla fall då att det är därför det finns så mycket av ett något visst träd. Typ att de det blir träd av ekollonen som ekorrarna gräver ner som de sen glömmer bort att ta upp. Jaha, men fan vad bra. Ja, men var det inte gulligt? Det ingår att de går... i cirkeln liksom. Ja, men var det inte jättegulligt att de liksom... Eller det är ju synd om dem, fattar du? Att de glömmer bort det. Jag tänkte liksom du att du ska gömma någonting som du vill ha sen. Och sen glömmer du bort vart du har lagt det. Eller att du ens har... Nej, det är tråkigt. Ja, det är jättesynd. Men jag trodde att de gömde sina såna där i träd. Alltså i hål i träd. Ja, säkert också. Men de gömmer väl det överallt typ, i skogen. Var de kan hitta något. Men gud, det här kände jag faktiskt inte till. Nej. Men, eller så var det typ så att de glömmer bort att de ens har gömt någonting.
Ja, att de är så. Som en guldfisk. Typ. Ja, typ. Ja. Ja. Mm. Så att, men ja, det var lite kul i alla fall. Ja, det var kul. Alltså, åh, ja. Mitt favoritgosedjur när jag var liten var en ekorre. Va? Ja, alltså jag älskar ekorrar. Ja, vi har ju ganska många ekorrar vid kontoret. Har du tänkt på det? Jag har sett någon gång. Ja, kommer du ihåg mig? Jag har ganska många. Jag har också sett någon gång, men ändå flera gånger. Kommer du ihåg Stefan? Stefan? Ja, du vet, Ankan. Ute på kontoret Ankan, som jag... Ankan, Stefan. Anden. Nej, jag minns nej, inte Nej, du minns inte honom, okej. Okay. Jag tror inte jag var fanns till, höll jag på att säga. Men... Nej, inte, nej, du bodde inte där då, eller jobbade inte där då. Nej. Nej, men det var en ande i alla fall som jag brukade se då några gånger under en sommar. Det var kanske förra sommaren eller förra. Jag kommer inte ihåg det. Det måste ha varit förra, tror jag. I alla fall är då som jag... Vi blev kompisar. Okej. Men jag har inte sett honom på ett tag. Men nej. Jag satte upp då bilder på honom. Det skrev så här, har någon sett Stefan? Typ så tog jag... Va? För jag frågade vart du kom på namnet. Det var Kenny. Jaha. Sen kom på det. Så. Men han hittade väl tillbaka till sitt hem kanske. Det var, jag ska säga så här, det var jävligt många som ringde mig. För det är såklart att de ser änder överallt. Så de trodde väl att alla var Stefan. Åh, oh, herregud. Ja, men ja. Du vill ju ännu inte ta hem honom, eller? Jag skojar, jag har inte satt upp en jävla lapp på Stefan. Nej, men så, jag hade inte blivit förvånad. Så det förvånar inte mig. Nej, jag vet inte. Jag faktiskt för du har framför dig en hel del. Ja, jag hade kunnat göra det här på riktigt. Ja, det hade du kunnat. Ja, okej. Så du hittar bara på det här namnet Stefan och allting nu? Nej. Stefan fanns. Nej, han fanns på riktigt. Det var bara, jag skojade bara om att när jag tappade bort honom, alltså när han slutade träffa mig, då var det inte så att jag satt upp en lapp på honom liksom. Nej, och att folk han ser ut som vilken annan and som helst. Ja, men liksom. Okej. Ja. Herregud, ja. Nej, ja, okej. Men det är nog verkligen det är verkligen. Det var roligt. Det var roligt. Jag hade skrattat om jag förstod att du drev. Ja, men det var ju kul att du inte eller det förvånar mig inte att du gick på det. För det är ju någonting jag hade kunnat göra. Ja, riktigt så. Mm. Ja, sån är jag. Sån är du. Okej, Evelyn. Nu måste jag höra, alltså jag klarar inte av att vänta längre. Så du har ju sagt till mig på Snapchat nu i ett par dagar om någonting du ska berätta för mig som är helt sjukt, typ. Mm. Nu vill jag höra. Ja, grejen är att det känns lite... Jag var lite dubbel i om jag ska säga det här eller inte. För jag vet inte om det här är någonting som folk känner till. Mm. Om det verkligen stämmer. Alltså, jag skulle väl säga att källan är pålitlig, men jag vill samtidigt inte sitta här och... Okay. Det är ganska grova ord. Okej. Okay. Ja, ja, men vi pratade ju om i avsnittet som släpptes den här veckan. Ja. Att det är sexigt att vara... dubbelhänt typ. Mm-hmm. Alltså vi pratade om att vara dubbelhänt och så. Ja. Så såg jag en film i veckan ja. På ja, skitsamma. Det var en så här, de skulle utreda mord och då var det en person som var dubbelhänt. De skulle tolka så här, han skickade in skrifter typ till polisen och någonting sa de att han var dubbelhänt. Mm. Och det heter ju inte dubbelhänt utan det heter ambidexteriös typ. Okay. Mm. Och de använde det här ordet ambidexteriös eller hur man nu säger det. Hela tiden. Och så inte dubbelhänt. Så då la jag ju det ordet på minnet. Att typ såhär, okej så. Sen glömde jag bort det här ordet. För jag tänkte att jag ska skriva det i vår beskrivning. För det är lite kul. Ja, så ska jag googla då. Inför att göra beskrivningen till vårt poddavsnitt. Ja. På vad det heter. Att, alltså det andra ordet för att vara dubbelhänt. Vad det faktiskt heter att vara dubbelhänt. Och då står det att om man är dubbelhänt. Så är man sannolikt hjärnskadad. Ja, oj, det blir som att det slår till åt fast åt liksom att man får istället för kanske ett, annars kanske man kan tappa funktioner när man blir hjärnskadad. Men här får du liksom en extra funktion av hjärnskadan egentligen. Ja, exakt. För att det står här också att man kan se det som en superkraft, vilket det är. Och vi står ju fast vid att det är sexigt. Att det är så här, det är coolt, det är häftigt, det är sexigt. Många har det som partytrick, liksom att kunna använda båda händerna. Ja, och, det är jättekoolt ju. Och till exempel så har de typ skrivit att Albert Einstein och Leonardo da Vinci var ambidextriösa. Mm. Och så står det så här då, att antalet vänsterhänta och ambidextriösa blir allt fler. Och en trolig förklaring är att allt fler för tidigt födda barn eller barn med tidiga hjärnskador räddas till livet. Mm. Mm. Och så står det så här, det finns visserligen bla bla bla. Ja, så att jag ska inte säga att det här stämmer, men det står... Är man dubbelhänt så finns det ett samband med hjärnskador som har uppkommit tidigt under graviditeten. Eller i samband med att barnet har fötts. Mm. Och att alltså,
Det behöver inte vara, alltså synas på något annat sätt att du är hjärnskadad. Eller att du har varit med om en hjärnskada. Ja. Utan att du är bara ambidextriös liksom. Wow. Ja. Ja. Det där var intressant. Ja, visst är det intressant, för att jag blev helt chockad. Och det är så här, som sagt, min sambo är ju det här. Ja, det var ju kul för han. Det är det som är så sjukt, för att han är ju typ liksom en av de personerna som jag tycker verkligen är... Alltså han är så intelligent och så smart. Han är ett riktigt läshuvud. Alltså han är så... Jag är så imponerad över honom i väldigt mycket. Mm. Han är väldigt, väldigt bra på väldigt, väldigt mycket. Så det förvånar inte dig? Jo, det är där det gör. Det förvånar mig att han skulle ha någon... Hjärnskada? Ja, alltså förstår du. Men, alltså så svart eller vitt är det väl inte. Nej. Och hans pappa är också så här att han gör vissa saker med vänster hand och vänster fot. Ja. Och det står ju att det kan vara till viss del liksom ärftligt. Ja. Så du behöver ju inte ha med det här att göra. Och jag kan inte heller styrka att det här faktiskt stämmer. Nej. Men jag läste på jättemycket om det här. Ja, men du menar att liksom, det förvånar dig att han typ så här skulle liksom blivit tappad som barn eller något? Eller fått en hjärnskada eller vad menar du? Nej, men alltså, det här skulle då ske typ under graviditeten. Alltså, jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle vara något fel på hans hjärna, förstår du? Ja, fattar. Mm. Nu fattar jag vad du menar. Mm. Men, ja. Men det är ju troligt inte det. Alltså, han har ju förmodligen ärvt det av sin far. Hade det förvånat dig om det var jag då? Ja, inte lika mycket. Nej, men så att jag tror att alltså, det är någonting han har ärvt av sin av sin pappa. Och det här är ingenting som jag säger att det är så här eller liksom så. Jag blir bara liksom insnöd på att läsa väldigt mycket om det här, för att jag tyckte att det är så sjukt. Just för att det här är ju någonting som, och också så här, Albert Einstein, Da Vinci, alltså det återigen, alltså personer som verkligen är så här IQ. För det stod också att man kunde ha högre IQ än normalt. Huh. Vilket också typ inte klaffar ihop med att man skulle ha någon liten hjärnskada som barn. Men som växer till, alltså så här, det är inte en hjärnskada. Jag förstår det som att det blir en liten blödning eller någon liten hjärnskada. Mm. Och sen så ger inte den några som helst tecken förutom att du kanske är dubbelhänt. Alltså så. Ja. Att man kan använda den andra hjärnhalvan på ett sätt. På ett annat sätt. Alltså här, ja. Och för det är egentligen bara en... Det är så sjukt att läsa att det skulle vara något sånt här som det står. Ja. I och med att det är ju helt otroligt i så fall. Alltså det är helt otroligt. Och de jämförde det också med typ ADHD. För att ADHD kan ju också vara liksom en superkraft. Ja. Och någonting negativt. Ja. Typ så här. Mm. Men ja, jag vet inte. Alltså jag vill inte få ut det här på fel sätt. Nej. Typ. Och jag säger inte att folk som är vänsterhänta har fått en hjärnskada eller någonting i födseln. Alltså, nej, absolut inte. Det här var bara någonting som jag läste, som jag inte kan styrka. Mm. Och som sagt, alltså man känner ju många som är vänsterhänta eller dubbelhänta. Eller liksom så här. Det här var bara... Och det är ju jätte... Alltså de jag tänker på, det är verkligen så här riktigt... smarta läshuvuden, alltså riktigt bra personer, alltså kloka människor som jag ser upp till, typ. Ja. Just därför chockerar det mig att det står som det gör. Ja, men det är jätteintressant och cool, tycker jag. Ja. Idag är det torsdag och på söndag så åker jag till Grekland. Mm. Ja, och alltså jag ser så mycket fram emot det, för det är min och min pojkväns första utomlandsresa ihop. Alltså jag gäspar ju. Ah, sorry. Jag sov 4 timmar i natt. Oj, igen. Vad fan. Varför då? Vi skulle spela Nintendo. Ja. Men det gick troligt på tiden så att vi hann inte spela Nintendo. Så att vi sov istället. För att ja, ni knullade. Oh, vi knullade jättelänge. Men gud. Det var inte så här jobbigt länge. Nej, det var jättebra. Alltså okay. det var jättebra, men det var ju en timme liksom hela valen. Mm. Och sånt. Så. Jo, gud vad trevligt. Ja. Hallå. Mm. Unna dig. Ja, men, nej, men jag är lite trött på innan. Och så skulle jag upp tidigt för jag skulle lämna Mille på dagis och träna och sånt här. Så att jag kunde inte ta sovmorgon heller. Nej, jag fattar. Så att därför blev det så. Du åkte till Grekland på söndag. Mm. Och ja, som jag sa, det ska bli så jäkla skönt. För att det innebär, alltså jag jobbar min sista dag imorgon och sen har jag semester. Men min semester innebär ju inte heller att jag så här, är helt jobbfri 5 veckor. Utan jag kommer ju... Jag jobbar ju lite och jag är med i telefon. Jag fixar saker och jag bokför och sånt däremellan. Men fortfarande så börjar det verkligen, verkligen kännas nu att jag är så ledig som jag bara kan vara. Mm. Typ. Och att börja hela semestern med att åka en vecka till Grekland känns fruktansvärt bra. Jag är faktiskt avundsjuk. Ja. Måste jag säga. För jag börjar typ känna nu också att jag börjar
längtar tillbaka till att åka utomlands. Typ ligga vid en solstol och läsa bok. Alltså det blir att dricka drinkar. Jag ser så jäkla mycket fram emot det. Och det är lite roligt också. För vi ska vara på Rhodos. Mm. Och jag har inte varit varken i Grekland eller Rhodos tidigare. Nej. Och som jag tror att alla poddlyssnare förstår är det inte så att jag och min sambo är sådana som typ hade hängt på Rhodos bargata. Nej. Och vi bor inte heller vid Rhodos bargata. Rhodos är stort. Mm. Det är en stor ö. Ja, inte och det är så ställe. Många som har pratat med oss om att vi borde åka dit, vilken fin ö det är, hur mycket vi kan se och hitta på där och mysigt vi kan ha där. Alltså verkligen så här äldre personer som bara åkt dit och har en kärlekssemester typ så här. Och vi kommer bo på ett hotell som har 25-årsgräns. Mm. Eller var det 26? Gud, det kanske var 26, en konstig ålder. Men i vilket fall, jag är inte så gammal. Så att jag får inte vara där utan målsman, stod det. Va? Så vi har ju hållit på och ringt till det här hotellet. Och verkligen dubbelkolla att så här, är det okej om jag kommer med honom? För att uppenbarligen, för att det här, jag vet inte, det kanske skulle man gå kanske det hade tagit 30 minuter. Alltså nu gissar jag bara till Rhodos bargata. Mm. Alltså man, eller så är det att det tar 20 minuter med bil. Jag vet inte, men det är någonting. Jag har fått känslan av att de vill inte ha ungdomar där. Ja. Och särskilt kanske inte sådana här ungdomar som är för att kröka och festa, alltså så stökiga. Mm. Och jag säger inte att bara för att man är på Rhodos bargata så är man en sån. Jag har aldrig varit där så jag vet inte hur det är. Mm. Men fortfarande, det här ska ju då vara ett hotell som är lite mer för lite äldre personer, lite lugnare. Precis vid vattnet och så här. Så att jag tror att vi kommer få det jätte bra, jätteskönt. Det tror jag också. Och sen så får vi se. Jag har som sagt, jag har aldrig varit på Magaluf under säsong så, bargata. Jag har aldrig varit på Rhodos bargata. Mm. Kan hända att jag tvingar med honom en kväll. Bara kolla läget lite, hur det ser ut. Ja, det borde ni typ göra. Det känns bara som att man borde ha gjort det. Ja. Men det är absolut inte därför vi... Ni kommer antagligen vilja fly därifrån på en gång. Alltså, det är inte nice. Alltså, där har jag ju varit ett par gånger liksom. Ja, men alltså, Rhodos bargata har absolut inte varit så här, inkluderat i varför vi vill åka dit. Utan det här är ett hotell som vi verkligen har fått rekommenderat. Och så här, hit borde ni åka. Mm. Så vi kör på det. Testa det. Och det är jättebra. Men folk är så jävla dömande när man säger att man ska till Rhodos. Det vet ju jag. För att jag och min syster var där förra sommaren. Mm. Och alltså, hur mycket meddelanden som helst om att vi är så omogna som drar till Rhodos typ. Ja. Och bara, what the fuck ska ni göra på Rhodos? Typ så bara, jävla alkoholister, klart ni ska till Rhodos och typ sånt här. Mm. Och vi bara så här, vi ska till ett hotell, alltså ett gamlinghotell som är liksom för gamla par typ. Det var ju bara tanter och gubbar, alltså i par, som bodde på det hotellet. Och det låg liksom typ 2 timmar ifrån Rhodos på Bargata. Mm. Rhodos är ju stort, alltså. Ja. Men folk är så här helt, alltså förlåt, med lite dumma huvudet. Alltså de är så trångsynta. Ja. Ja, nej men i alla fall så är det väl lite såhär. Men jag tror alltså såhär, så som jag har förstått också så är de som, alltså grekerna som bor och jobbar där. Mm. Alltså lite trötta på den stämpeln också. Det förstår jag. För Rhodos är ju den tydligen så i Grekland. Fint och så stort. Och det har blivit den här stämpeln på att det ska vara någonting som bara en liten del av det. Ja. Men, och jag kan ju säga själv att jag har inte valt att åka dit tidigare på grund av att jag tänker att Rhodos är Rhodos bargata. Mm. Superknulla slåss, typ så här, vilket aldrig har intresserat mig. Mm. Men efter att typ så här har pratat runt, och så vi har ju kollat på resor hur länge som helst till alla möjliga olika ställen. Och sen så landade det upp här och så bara, ja, vi kör, det blir bra. Mm. För jag tänkte också, när vi kom in på Rhodos, då tänkte jag också så här, oh men gud, det måste vara väldigt billigt. Mm. Det blev inte billigt. Nej. Nej, jag berättade väl för dig. Ja. Ja, jag trodde inte att det, ja, men det blir bra. Mm. Vi har ju valt till så mycket som möjligt för att vi ska få det så bra som möjligt. Ja. Så det kommer ju vara värt pengarna, absolut. 100%. Men jag trodde liksom att Rhodos är lite så här skitigt. Bargata och billigt. Och, alltså det var min uppfattning. Ja. Typ. Men nej. Jag har för mig att sen, det är väl ändå hyfsat billigt tror jag att leva där nere sen. Ja, det tror jag. Ja, det har jag hört att det ska vara. Det har jag för mig att det var när vi var där. Liksom, att det var ändå så att vi var nöjda med priserna liksom, och sånt på grejer. Alltså jag ska ju inte säga att vår resa kostar 100 000 med flyg och hotell och så. Men fortfarande, det var inte vad jag förväntade mig. Mm. Och att de vi har pratat med som har varit på Rhodos så mycket har ju också varit så här, åh jäklar, det är typ det dubbla vad vi brukar lägga. Ja. Så jag vet inte hur det blev så, men... Men det blir bra, tror jag. Ja, jag tror det blir jättebra, verkligen. Alltså, jag hade lätt velat åka till Rhodos igen. Ja, du vill det. Ja, alltså typ tillbaka till det hotellet jag var på. Eller om ni delegerat så kanske jag kan testa på det. Mm.
Det hade jag velat göra faktiskt. För att jag gillar Rhodos. Ja. Mm. Ja, men vad bra. Ja, men jag har hört så många som gör det. Så ja. Att jag ser så mycket fram emot det. Alltså, som sagt, jag har aldrig ens varit i Grekland. Så. Nej, och jag var ju där. Jag trodde ju dock att förra sommaren. Då var jag ju där i Rhodos. Vi hyrde ett hus, jag och typ tio andra. Ja, just det. Var det i Rhodos? Ja, så aha. Då åkte vi in och bara hängde på bargatan och sånt här. Då också var det typ lite sagt att... För jag var ju så här, jag vet inte om jag vill följa med. Jag vill inte vara där liksom. Jag vill inte festa på det här sättet. Och typ, jag vill gärna ha det lite lugnt. Jag vill att vi ska vara i huset och liksom ha kul vi som åker dit tillsammans. Sen när vi väl kom dit så hade alla ändrat sig. Alla skulle vara på bargatan typ. Nej. Så det var ju lite jobbig resa för att jag kände typ att jag inte riktigt... Passade in liksom typ så här, ja, att inte åka till bargatan för att inte bli lämnad själv i huset typ. Mm. Så jag typ följa med dit och sånt där. Inte för att de skulle lämna mig utan det var alltid någon som stannade med mig. Bargatan? Jätteilla eller? Ja, alltså jag tycker typ att den är för det första ganska liten. Jaha. Det är riktigt så här, den är ganska kort. Alltså den är typ magluffen betydligt bättre och större och så. Uh-huh. Och det jag tycker det är ofräscht alltså för att marken är bara jätteäcklig. Mm. Jag gick ju barfota. Och mina fötter var ju helt förstörda. Alltså i typ månader efter typ. Va? Ja. Fy. Det var ju lite dumt av mig. Men det var på fyllan och sånt här. För att min hjälp fått skoskav. Mm. Så men i alla fall riktigt bara vidrigt typ. Men absolut att det var kvällar då vi hade kul. Jag gick ju runt i min Hannah Montana peruk också. Ja just kväll, det. Så det var ju det. Roligt liksom så. Men jag, det är ingenting jag längtar tillbaka till. Nej. Den resan, den var jättetrevlig i början liksom, och det var ändå mysigt att bo med de människorna i huset liksom. Det är ändå folk som jag tycker om. Men där jag ville liksom fly där mot slutet alltså. Jag kände att det blev lite för mycket men... Ja gud, det blir nog inte av. Och jag funderar också på om det var, jag tror att det var typ 20-30 minuter med bil. Så vi har nog långt. Ja, vi hade typ också gå. Det faktiskt när vi hyrde det här jävla huset. Det var också så långt bort och ändå skulle folk in till bargatan hela jävla tiden. Jag bara nej alltså. Fy fan. Ja. Det var allting vi hann med för det här avsnittet. Ja, det var det. Jag hoppas ni har tyckt om det. Mm, och du får det så trevligt i Grekland nu. Ja, men, tack så mycket. Ni får avsnitt för de vi spelar in så att vi har till veckan jag borta. Så. Precis, men det här är förespelat då. Ja. Så att ni får inte höra hur du har till Rhodos för att vi ska ju avsluta sen. Just det. Så ni kommer inte få höra hur Evelyn haft i Rhodos. Nej. Så att ni måste gå in och följa henne på Instagram så att hon kan uppdatera er där. Oj, tack för den. Ja. Ja, men det kan ni göra. Mm. På tal om det, jag ska bara nämna lite snabbt. Ja. Helt sjukt, för jag la upp en Instagram-bild. Och jag har lite så här, jag har ju absolut lagt upp bikinibilder förut. Mm. Men jag arkiverar ofta och jag liksom så här, och sen så får jag en period och bara, ah, men jag vågar ha det. Och ibland känner jag att så här, nej men folk får fel bild av mig. Typ. Jag vet inte. Jag har lite så här, jag är lite till och från med det där. Och självkänslan sviker. Och så la jag ut en bild då, nu blir det ju 2 veckor sedan. Mm. Och den bilden, jag förstår inte. För att jag... Den var skitsnygg. Nej men jag ville inte ens lägga ut den i början. Jag var så här, nej jag ser ut si och så liksom där var Och sen så gjorde jag det och sen så har mina likes liksom fortsatt att ticka på. Det har gått jättebra för den bilden. Ja, för nu har jag över 6000 och det är liksom typ vad jag kunde få förr i tiden så här 6-8000 likes på bilder när jag hade typ alltså mycket mer följare. Ja. Så att det är kul och så har jag typ fått 400-500 nya följare också på den bilden. Och det här är typ folk från, för om man kollar statistik så har den här USA-stapeln gått upp. Jaha! Ja, på vilka länder som man har exponerats i typ såhär. Och du vet, jag blir nästan såhär, alltså folk kommer tro att jag har köpt likes eller någonting. Men nej. De kommenterar också. Men de har ju kommit ut på, alltså utforska. Ja, det måste jag ha gjort det. Så att det är inte konstigt, alltså du har ju mycket följare fortfarande. Alltså, ja. Men det bara slog mig, för i början jag bara, men gud vad kul, och sen bara, men gud, alltså folk, för att, alltså när det kom upp så här 3-4 tusen, alltså det är fine, men när det går upp 5-6, över 6, då blir jag så här, men herregud, nu har jag ju mer eller likes än vad många har som har väldigt mycket mer följare än mig, och då ser det typ lite så här, jag blir själv så här, men gud, folk måste tycka att det ser jättemärkt ut. Men det är konstigt, alltså jag kan ju få typ 1500 på någon bild typ. Mm. Sen kan jag få liksom 10 000 på en annan bild. Ja. Så det är jätte, alltså det är weird. Men ja, är du förtjänar weird. De likesen i alla fall. Tack snälla, jag fick lite mer självförtroende faktiskt. Mm, vad bra. Ja. Mm. Sorgligt att det ska behöva vara så. Ja, det är det. Men fortfarande men... är jag glad för din skull. Ja, tack. Ja, men jag uppskattar. Det. Ja. Det var trevligt att få så mycket uppmärksamhet. Ja, klart. Men med det då
så säger vi tack så jättemycket för att ni har lyssnat på dagens avsnitt. Snälla. Då får ni ta hand om er så länge. Det får ni göra. Ni är bäst. Ni är verkligen bäst. Ha det så jättebra. Hej då.